Ja, Don Johansson, nu du var pedagogisk forum 2008, du har haft ett upplägg som har vi 2 minuter och så annars är det låtigt att det är någon. Är det något särskilt som du tycker vittar hem här från Raslen i det? Ja, det är seriöst spännande. Jag känner ju inte till näkt till öke förvägen som det var om dagståndar. Men nu har vi finns en förhållsvitan på de bötterna som är färdiga i skolan. Ja, du är lärare så. Ja. Så det är seriöst relevant och jag det är näkva gå att göra i som saktans kan bruka. Ja, är det något så särskilt du vill ta fram eller några uppläggshållare någon eller några verkstad eller Ja, det är som Georg Sorgar här från Kajsen. Det var hos man kan vara effektiva fonter. Det var spännande. Det vi att jag pröva. Ja. Tack för det. Tack för det, Jossan.